Hejsan hoppsan, Frödings Föda här igen. Idag ska vi köra en lite annorlunda sak mot vad jag brukar. Nu har jag nämligen varit på McDonald's och handlat lite. Närmare bestämt en McFig. Det är ju figge från, eller figgen från Duo The Gaming som har varit med i en tävling där och han har gått vidare till finalen eller vad man ska kalla det. Så att hans hamburgare går just nu att köpa på McDonald's. Och det är just vad jag har gjort. My Burger som tävlingen heter. Det är fem olika personer som har varit med och gjort sina egna hamburgare. Sen vet jag inte om hur det funkar, om det är att man ska rösta på det här eller om de redan har vunnit eller något sånt där. Jag är inte så jätteinsatt om jag ska vara ärlig, men vi ska testa här i alla fall. På Figgens hamburgare. Det ska bli spännande. Det ska innehålla, ja, vad var det nu då? 150 gram nötkött, chorizo-korv, och så någon hot chili sås, två olika sorters ost. Ja, lite så. Oj. Jag vet inte hur bra det syns. Det var en stor bit i alla fall. Här har vi den. Så vi hugger väl in. Oj, oj. Nu kladdar jag här. Ja. Chorizon känner jag smaken av. Och även den såsen där var en stark och god. Inte för stark. Nu gillar jag starka grejer, men jag tror inte McDonald's skulle våga ha för stark mat heller. Mm. Men det var en god sås. Hot chili. Eller vad här? Hot. Jo, hot chili sås. Det som utmärker den mest är nog faktiskt kombinationen av hetta från chilisåsen och chorizo-korven. Ostarna där tycker jag inte kanske gör sin fulla rätt, eller vad man säger. Men god var den. Det ska gudarna veta. Och så, det här är ju en meny. Så det var ju självklart sånt här till. Kostade, vad var det nu då? 78 kronor eller sånt där, tror jag. Men ja, den var smalig tycker jag faktiskt. Sås var god. Den var en riktig fröjd i gommen så att säga. Så ska få betyg. Får betyg 4 av 5 faktiskt. Den kan jag rekommendera. Speciellt om man gillar då lite korvigt med chorizo där. För den kändes och det var riktigt, riktigt gott faktiskt. Det är inte ofta man tänker på att man kan ha chorizo på en hamburgare, men så är det faktiskt. Så spring gärna iväg och prova den här. Den var riktigt trevlig faktiskt. Jag får se om jag får tummen ur min bakdel och provar de andras också. Men ja, det återstår att se. Det kommer väl en ny hamburgare varje vecka här. Så ja, det är inte omöjligt. Men nu har vi i alla fall testat den första. Och den får bra betyg. Så ja,
Det var allt för den här gången, så ses vi nästa gång. Ni får gärna prenumerera och gilla och hela den där biten, ni vet, som man ska göra. Då blir jag glad i själen och mår mysigt hela natten lång. Men ha det gött, så ses vi i nästa avsnitt. Toodaloo!